Välkomna till Help Me och vår TVOD. En ny tv-podd där vi lyfter fram viktiga juridiska frågor i en dialog tillsammans med en expert inom de områden vi kommer att beröra. Idag tänkte vi tala om finansiering. För det är så att det är många som behöver anlita en jurist eller advokat och som oroar sig för kostnaderna. Ofta har man rätt till någon form av ekonomisk hjälp på olika sätt. Och med oss i dialogen idag har jag bjudit in Claes Ottosson. Claes, du driver juristbyrån Independia Law och du har arbetat med att lösa juridiska problem för företag och privatpersoner under de senaste 25 åren. Ja. Tack för att du fick komma. Tack så mycket. Välkommen. Claes, när det kommer till finansiering, hjälp oss att bena ut begreppen. Vad finns det för möjligheter? Mm. Det finns ganska många olika möjligheter. Men jag tycker man ska börja med frågan om rättsskydd. Och rättsskydd finns det som ett moment i många av de olika försäkringar de flesta av oss har. Hemförsäkring, bilförsäkring, båtförsäkring, företagsförsäkring. Okej, så att den försäkring man har kan också ha kopplat ett rättsskydd till sig? Som ett moment i försäkringen. Okej, och finns det, täcker försäkringsbolaget hela beloppet eller är det förenat med någon form av... Det är förenat med en självrisk. Okay. Och vi börjar med företagssidan. Ja. Så kan man säga att det ofta är en ganska hög självrisk och ofta dessutom ett minimibelopp. Men den andelen är lite högre och ett minimibelopp. Okay. Men kan också täcka betydligt mer. Där får man ofta en försäkring lite grann mer efter vad man betalar för. Och man kan skräddarsy efter sitt individuella behov. Med minimibelopp, då menar du att om kostnaden för den rättssaken är allt för låg så täcker inte försäkringsbolaget? Nej, precis. Okej. Hur är det när man är privatperson? Mm, då är det lite annorlunda. Då har man en självrisk på någonstans mellan 20-25% vanligtvis. Av hela kostnaden? Av hela kostnaden. Det kan bli ganska stora summor i slutändan. Det kan det bli. Mm. Och dessutom kan det vara så att hela rättsskyddet inte förslår för de egna kostnaderna och för motpartens kostnad. För det finns också ett tak i rättsskyddet. Okay. Som ligger ofta någonstans runt 200 000 kronor. Okay. Så att om jag skulle gå in i en tvist där försäkringsbolaget går in och täcker en del av kostnaderna, täcker de också motpartens kostnader om jag skulle förlora tvisten? Ja, om det förslår. Okej. Okay. Om det ingår i det hela spannet så att säga. Ja, precis. Okej. Okay. Då gäller det att ha ett bra rättsskydd i sin hemförsäkring. Det gäller att ha ett bra rättsskydd och ett effektivt ombud. Ja, det är klart. När det kommer till den hjälp man kan få utav staten, rättshjälp heter det, vad innebär den? Mm. Då är den subsidiär i förhållande till rättsskyddet. Det vill säga när rättsskyddet inte täcker kan den gå in och täcka. Så det är antingen eller? Det är antingen eller. Mm, okay. Och då kan den bara ersätta för egna kostnader. Och där varierar självrisken, om vi ska kalla det så, egenavgiften. Mellan närmast ingenting, till ett par hundralappar, till att man kan få betala upp till 60%. Och det hänger på den inkomst man har kanske? Det hänger på den inkomst man har. Okay. Och som en princip så är rättshjälpen maximerad till 100 timmar i varje ärende. Räcker det? Ofta inte. I långdragna och sega vårdnadstvister så kanske det inte gör det. Nej. Då kan man få bevilja till några timmar. Men det är väldigt individuellt och det är väldigt hårda regler kring detta. Så rättshjälpen kliver ofta in när man inte har haft försäkring tillräckligt länge. Eller när det gäller familjetvister vid en separation till exempel. Eller i arbetsrättsliga tvister när man då inte får skydd från fackföreningen. För att man valt att inte vara medlem eller inte har varit medlem tillräckligt länge. Jag förstår. Det är de vanligaste orsakerna. Mm. Rättshjälp, det får man som privatperson. Ja. Får man det som företag? Väldigt sällsynt. Någon enstaka fall kan det vara så att man kan anse att det är skäligt att staten kan bidra. Men inte som en huvudregel. Absolut inte. Jag förstår. För övrigt, när det handlar om ett offentligt biträde. Mm. Alltså om jag är misstänkt för ett brott till exempel. Vad händer då?
Ja, då kan du vara berättigad till en offentlig försvarare. Mm. Om det är ett något sådant här allvarligt brott. Mm. Okay. Och då kan du välja och ange, namnge en advokat som hjälper dig med ärendet. Mm. Och då kan du, om du blir dömd för brottet, tvingas betala tillbaka en del av kostnaderna för försvaret. Okay. Blir du inte dömd så står staten för hela kostnaden. Okay. Och jag tänker på vårdnadstvister och den typen av tvister. Här dyker väl också in möjligheten att få en offentlig försvarare? Nej, då pratar vi om rättshjälp. Rättshjälp. Ja. Just ja. Okay. Mm. Så att, däremot om man har blivit utsatt för ett brott så kan man få ett målsägandebiträde. Mm. Och då är det staten som står för hela den kostnaden. Okay. Det vill säga någon advokat eller jurist som hjälper den att tillvarata sin egen rätt och hantera den rättsprocess som kan vara nog så svår att ta sig igenom om man har blivit illa utsatt. Och staten står för hela kostnaden i det här fallet just för att man är drabbad då? Ja, precis. Okay. Okay. Så är det. Men det du sa om offentliga biträden, det är värt att utveckla för att de kommer in i bilden när vi pratar om att man kommer till Sverige för att söka asyl. Mm. När det gäller att omhändertagande av barn som kanske far illa eller som man misstänker far illa. Och då får både föräldrarna ibland olika biträden beroende på om de har olika intressen i det hela. Och barnet får ett eget biträde. Och även när det gäller missbrukare och psykiskt sjuka kan det vara, när det är fråga om tvångsvård, kan man få ett offentligt biträde. Så att om vi ska försöka knyta ihop säcken lite grann så kan man väl säga så här att rättsskydd, rättshjälp, offentligt biträde. Men också privat egen finansiering förstås. Ja, självklart. Det kommer vi inte ifrån. Nej. Ja. Och den advokat eller jurist man anlitar ska kunna svara på de här frågorna. Man ska kunna kräva av den juristen att han eller hon hjälper en att sortera i de här begreppen. Så att man verkligen får maximal hjälp. För det kan vara ganska tungt att processa i domstol eller få juridisk rådgivning. Är det den som företräder mig som ansöker om den här typen av hjälp då? Ja, det okay. Det. Så att jag behöver inte hålla reda på det egentligen? Nej, utan bara veta om att det finns och påminna om att det så att det blir gjort helt enkelt. Jag måste höra med dig. Det är ju inte alltför sällan man ser att vissa jurister eller advokatbyråer erbjuder en form av kostnadsfri rådgivning. Mm. Är det gratis i slutändan eller hur funkar det? Ja, där och då är det ju naturligtvis gratis. Säger de att de ger dig 15 minuter gratis rådgivning per telefon eller liknande, då tar de naturligtvis inte betalt för det. Däremot kan man nog fundera på hur mycket rådgivning man verkligen får. För det är klart att det ligger ju juristens eller advokatens intresse att man ska bli deras klient. Så det kanske är mer en fråga om ett säljsamtal eller liknande som man ska fundera över. Jag tycker att det bästa är om man faktiskt bokar en tid med en advokat eller en jurist och betalar för den timman eller för den halvtimman eller för den tiden man behöver rådgivning. För då är båda parter ordentligt kommittade. Mm. Ja, det är sant. Claes, stort tack för att du var här och svarade på de här frågorna. Och stort tack för att ni lyssnade på oss och häng med oss nästa vecka då vi tar fram ett nytt aktuellt ämne. Tack så mycket.